morgon mina kära tittare och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Och alltså det är så tidigt, ni ser ju, jag ser ju typ helt förstörd ut. This bags under my eyes, det är liksom inte att skoja om. Klockan är, vad var klockan? 5. Klockan, jag gick upp 4:15 i morse. För att vi ska ju åka till Ullared idag. Vi är ett stort tjejgäng på typ 8 personer tror jag att vi är. Så idag ska vi dra till Ullared och vem går ens upp så här tidigt för att dra till Ullared? Jo, vi gör det tydligen. Så nu står vi här hemma hos Marie och ska bara vänta in alla så åker vi i kolonn till Ullared. Så ni får hänga med idag. Det blir en typ 2 dagars vlogg för vi ska sova över där i en stuga så... Ja, vi kör. Häng med. Så nu har vi åkt i cirka 2 timmar tror jag och vi har stannat på första stoppet och enda stoppet tror jag. Här i Mjölby vid Svartån tror jag heter för att vi ska käka lite frukost och fylla på energi så vi orkar åka de sista 2 timmarna tror jag till Ullared. Och jag är så taggad för nu blir det shopping, shopping, shopping. För hela slanten. Alltså det är det som är så bra med att åka till Ullared för då är det verkligen att du ska shoppa. Du har liksom inget annat val typ. Men du åker ju dit för att shoppa. Jag har en lång inköpslista. Och en budget. Får se om jag håller den eller om jag spräcker den. Det beror på. Om man hittar massa fint. Jag försöker tänka igenom alla köp jag gör idag i alla fall. Så att det inte blir något extremt onödigt. Det kan ju hända. Oftast. Nu ska vi gå ut och käka frukost. Tycker jag. På Ullared efter typ 5 timmar. Och jäklar vad kundvagnar. Nu ska vi ta varsin kundvagn och dra in i varuhuset och shoppa. Äntligen ska vi shoppa. Jag är så taggad. Jag kunde inte visa huset än eller stugan vi ska bo i för det var massa kameror där som städade så vi kunde inte komma in än riktigt. Men vi ska ta varsin kundvagn nu och dra in i varuhuset. Hur länge har vi varit här nu? En timme. Ja. En timme va? En timme har vi varit här inne ungefär. Jag har hittat lite kläder och massa, inte smink, men typ skönhetsprodukter. Mamma, där har du snygga tights. Ser du de där korta där? Ja. De var fina. Ja. Lite, ett par byxor, en träningstopp, en magtröja. Ska testa det sen så se så att det passar. Det är inte så jättemycket folk ändå. Det är väl lagom mycket folk, eller vad tycker du? Lagom mycket. Ja, lagom mycket folk. Så det var en bra dag att åka hit. Vi blev dock lite sena än vad vi hade tänkt, men det är lugnt. Men nu ska vi väl gå tillbaka till vagnen, om vi hittar vagnen. Tror du vi hittar vagnen? you never know. Vi ska kolla lite mer träningskläder också. Här hade de faktiskt ganska snygga. Och de där gröna där borta också snygga. Gröna färgen var fin. Oj. Men jag sa kanske någonting med någonting att dricka. Ja. Nej, dessa var ändå coola. 40 spänn. De tar vi som hittat. Den var också snygg. Vad kostar den då? 50 spänn. Det är ju ingenting liksom. Maybe I should take one. Nej men jag använder ju inte så. Jag kommer inte använda den heller. Det är ju onödigt. Snyggt.
snyggt. Titta på den här var fin. Mm. Nice. Hitta lite något och gott. Två väskor, ansiktsrengörare, massa smått skit. Och lite kläder. Nu kollar vi på det absolut tråkigaste man kan kolla på här på Ullared. Kalsonger och strumpor till grabbsen där hemma. Det är ju typ det absolut tråkigaste som finns. Men vi är snälla och de ska få lite grejer de också. Självklart. Var vi inne? 6? Oj, vi var inne i varuhuset i 6 timmar. Så man känner lite i ryggen nu faktiskt. Men det blev en liten del av det jag hade tänkt. Det var mycket som jag liksom såg men sket i när man såg det. För man tänkte att det är onödigt. Nu ska vi ta våra vagnar. Gå upp i stugan i regnet. Och käkarna gått. Oj. Och dricka någonting gott. Jag tänkte visa lite hur stugan ser ut nu så ni får se var vi bor. Jag kan visa hur nära Ullared vi bor, alltså själva ingången. Okej, här står jag. Här, ser ni huset? Där. Och där, Ullared. Alltså varuhuset. Gekos. Så det är bara ner här. Gå dit. Sen är man framme. Så vi tog liksom med kundvagnarna hit. Det känns ju onödigt att gå tillbaka. För då har vi liksom till ikväll om vi vill gå och handla igen. Eller till imorgon. Jätte. Gullig. Och så här ser köket ut. Nej, men jag sa ju det. Och här är så jag visar inga ansikten. Okej. Okay. Alltså jag tog ju det runda. Köket. Här är ett sovrum. Det här var en bäddsoffa va? Den som står här. En bäddsoffa. Bordet vi ska sitta och supa ikväll. En säng. Och sen här kommer upp ett asläskigt loft. Det ser jag inte dör. Så ser det ut där vi ska bo. Sätt mig här en stund. Alltså det var faktiskt en bra dag på Gekos måste jag säga. Nej men det var faktiskt lagom mycket folk. Alltså utbudet var bra. Ja, alltså, jag är lite besviken på kläderna, men jag hade ändå inte så höga förväntningar på Gekos kläder liksom. Jo, det jag tänkte säga var att jag hittade lite sminkborstar, lite ansiktsmasker, lite prylar till håret, lite tvål, alltså allt möjligt verkligen. De har ju hur mycket som helst. Och sån här ansiktsrengörare som jag ska testa ikväll och handdukar, lite grejer. Men vi är inte klara, så det här kommer typ bli en 2-dagars vlogg eftersom att vi ska var kvar, vi ska ju sova här och vara kvar en dag till. Så vi åker hem imorgon vid typ 1-2 kanske det blir, osäker. Så nu ska vi bara chilla här i stugan en stund. Käka lite
snacks kanske. Och sen vet jag inte om vi går tillbaka eller om vi stannar här och går tillbaka imorgon bitti. Det får vi se. Så nu ska jag gå ner till de andra. Så jag inte sitter här uppe i loftet och pratar för mig själv som ett freak. Men jag vloggar ifall det händer någonting mer idag. Annars så ses vi när vi ses helt enkelt. God morgon och välkomna till dag 2 på Ullared. Jag filmade ingenting igår för jag kände att med lite respekt mot de andra och inte trycka upp kameran i ansiktet typ. Så filmade jag ingenting när vi satt och möts på kvällen. Men vi kollar lite hockey, käkar lite, eller mycket, gott. Och satt och pratade till typ 12:30. Visst blev klockan så mycket? Ja. Och jag sov på en luftmadrass utan luft så jag har lite ont i kroppen. Tackars dig. Ja, så jag har lite ont i kroppen idag, men ja. Jag är ung, jag klarar det. Så nu ska vi in i varuhus igen, bara kolla det sista. Om det är någon man har typ missat eller behöver något mer. Och sen ska vi väl göra lite massäck och sen dra hem. För det är ändå en liten resa hem. Så, mina vänner. Det blev lite shopping idag också. För en slant, men jag köpte en grej, jag köpte ett par trådlösa hörlurar från Studio Nivå som jag tror kommer bli skitbra, så det är en bra grej att ha ändå, för jag lyssnar på musik väldigt ofta och jag känner att de hörlurarna var en bra investering, det var bra pengar, det var bra grej att lägga pengar på, kanske man säger, men nu ska vi börja be oss hem mat? Eller skulle vi koka lite kaffe och sånt, va? Jaha. Fixa lite mackor. Mm. Jag har inte ätit någon frukost. Får vi vänta in de andra först? Ja, exakt. Så vi ska bara sätta oss ner här. Och jag ska ta en Red Bull, tror jag. Jag har inte sovit så bra. Mm. Så på luftmadrass utan luft. Så ganska ont i... Eller jag har inte så ont, men jag har inte sovit så bra. Så kan man säga. Nu ska jag kolla på mina hörlurar och testa dem lite. Tack för att ni har kollat på den här vloggen. Då ses vi i nästa video och då kommer jag göra en Ullareds haul. Så jag kommer visa i princip allt som jag har köpt. Det är ganska mycket, men det kan bli kul, tänker jag. För jag tycker om att kolla på sånt själv. Se vad folk har köpt på Ullared så man får lite tagg och åka dit och handla själv. Så vi hörs och ses i nästa video. Och glöm inte att prenumerera förresten. Jag vet ju att många av er inte prenumererar, så klicka gärna på subscribe-button där nere, likea och kommentera om ni har något kul att säga. Inget negativt bara kul grejer. Så ha det så bra, puss och kram, ses på stan!